i Arga snickaren på onsdag. Vi behöver hjälp för att vi ska slippa ta ett beslut som vi inte vill. Bygget håller på att rasera Linda och Dennis förhållande. Jag har sagt att vi ska inte sova en vinter till i två olika hus. Jag känner redan nu att det kanske inte ens kan hålla. Det har verkligen känts som att man inte är ett par längre. Eller är det redan för sent? Vad fan därför händer då? Ja, men klockan är ett på natten. Det skiter jag i. Arga snickaren, onsdag klockan 8.